En is dat grafen visar hur temperaturen über tiden x. Dus följande uppgifter med hjälp av grafen y är lika med f av x. Okay. Bestäm f av 2, det betyder x är 2. Så vi ska titta när x är 2, här är x är 2. Sen går vi till röda grafen, där ser vi där. Vad blir det då? Då får vi y är lika med negativ 3. Det går också att skriva så här, f av x är lika med negativ 3. Okay. B, lös ekvationen f av x är lika med 2, det betyder y är lika med 2. Alltså den här är y, så det betyder y är lika med 2. Vi ska titta på y är lika med 2 där. Men vi ska gå till vår graf, röda grafen. Så ser vi att det är punkten. Men vi ska titta vad det är för x där. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så det måste vara x är lika med 5. C. Bestäm definitionsmängden. Definitionsmängden har någonting att göra med x. Så vi ska titta x, alla x-värde från den punkten till den punkten. Okay. Så har vi x är större eller lika med 0, men mindre eller lika med 6. Okay. D, lös olikheten y är mindre än 0. Det betyder från den punkten, allt den här är mindre än 0. Vi pratar om vår graf bara. Okay. Det betyder, vad blir det x där då? Från 0 till där. Men kom ihåg att vi har mindre än 0. Vi pratar om mindre än 0, inte mindre eller lika med 0. Så det betyder att de x här heller är inte inklusiv. Så det ska vara x är större än 0, men mindre än 4. Därför att om vi skriver lika med tecken där också, det betyder att det ska vara så här, så också. Men det gör den inte. Okej. Okay. I, värdemängden, det handlar om i-värde. Så det. Ska vi titta. Här är det minsta värde på i. Det är negativ 3. Och den högsta är där. Det är 3 också. Så. So.